Hallå, älskling, min skjorta struken. Den ligger fortfarande i tvätten. Oh! Där du la den. Ja, jag behöver ju den nu. Hej och välkommen till Klini. Vad kan jag hjälpa dig med? Ja, hej. Kan ni komma ut på en städning? Ja, när ni ändå håller på. Städa ut allt skräp. 92 kilo. Hylla luktande. Och ständigt i vägen. Surfa in på klini.se för att boka ett kostnadsfritt möte. Älskling!